Hej och välkommen tillbaka. Vi ska gå igenom tal i blockform i matematik M1C. 1,5 är det ju. Okay. Vad behöver vi veta om tal i blockform? Det heter ju rationella tal egentligen. Om man tänker på riktiga namnet då. Rationella tal. Det betyder att vi har A genom B. Och A är ju täljare. Och vi har ju nämnare. Okej, okay. Så har vi till exempel 3/5. Den här femman där i nämnaren berättar till oss hur många gånger vi har delat en hel. Så i det här fallet då har vi delat i 5 delar. Så en hel delade vi med 5 delar. Den där trean som är i täljaren, det är det talet som vi är intresserade av. Till exempel 3/5. Det kan vara att om det är en hel pizza så jag har ätit 3/5. Eller jag har kvar 3/5. Just nu vi kan inte avgöra vad är det. Men den där som kan intressera oss vad som vi kommer att hantera när du löser en ekvation till exempel med rationella tal. Okay? De där som är viktigast är att du ska lära dig om talet då. Om vi har till exempel A, B genom C, så det här är talet heltal. Och vad ska du göra? Och det här sättet att skriva, det här sättet att skriva är blandad form. Okej, okay, så du har till exempel 3, 2 tredjedelar. Då pratar vi om 3 hela och sen 2/3 till. Om du vill omvandla den här till blockform så multiplicerar du den och sen adderar du den. Så har vi i blockform nu då har vi AC plus B genom C. Okay? Så till exempel här, vi multiplicerar 3 med 3 och sen adderar vi med 2 så har vi 11/3. Det är den som om blandad form och vad heter den? Brockform. Okay. Talet som är likadana kan vi också antingen förlänga eller förkorta. Lika stora menade jag. Till exempel jag har 3/5 nu. Men jag vill göra den till att jag har täljaren som är 12 till exempel, så förlängde jag trean med någonting så det blir 12, det är ju 4. Så allting jag gör med täljaren, jag måste göra också med nämnaren och vice versa. Eller tvärtom om man säger så. Så 12/20 är exakt samma som 3/5, de är lika, heter det. Lika stora. Okej. Men om vi vill förkorta istället, så för att förlänga, då multiplicerar vi. Men om vi vill till exempel 4/12, vi vill förkorta istället. Så istället så dividerar vi med samma tal, både täljaren och nämnaren. Kan tänka dig, det här är ju jämntal bägge två, så kan vi dividera med 2, men det finns det högsta som är 4 där och 4 där. Så har jag 1/3. Så, och när du ska svara blocktal, det viktigaste är att man svarar i en klasterform. Vad betyder det? När båda kan jag inte förkorta nummer, så är det en klasterform. Så 3/5 är en klasterform. Och det är jätteviktigt, därför det här är 1C, eller C-spåret, där lite, man är lite mer sträng på dessa sådana grejer. Men jag är också sträng på, även på grundskola och alla. Därför det här är väldigt, väldigt grundläggande att alla måste kunna. Okej? Okay? Och då vi ska addera och subtrahera bråk då. Så till exempel vi har samma nämnare, så har vi A genom B adderad med C genom B. Om den är lika så adderar vi bara täljarna
och sen behåller vi nämnare. Till exempel, en femtedel adderad med 4 är 3 femtedelar. Så det är lika, så har vi 1 plus 3 genom 5. Det är inte så svårt. Det är samma sak, det är samma med subtraktion också. Så har vi A genom B, subtraherar med C genom B. Så har vi A minus B, C genom B. Så till exempel, vi har 3 femtedelar, subtraherar med 4 femtedelar. Så har vi negativ en femtedel. Men om de inte är lika, så till exempel A genom B plus C genom D, de är inte lika, då har vi förlänger den här med D och sen med den här med B. Så har vi AD plus CB genom BD. Så till exempel har vi en halv adderad med en tredjedel. Så förlänger du med den här med 3 och den här med 2. Så får vi 3 plus 2 genom 6 då. Det är det 5 sjättedelar. Och det är samma princip också med subtraktion. Jag behöver inte visa med subtraktion. Och det nästa är ju multiplikation och division av bråk. Så multiplikation och division av bråk, så har vi. Jag är inte nöjd egentligen där. Vad händer om jag skulle 2 subtrahera med 5 sjättedelar? Vad skulle vi göra? Vad vi ska göra är att vi har osynlig etta där. Så vi ska förlänga den här med 6. Med 6 där. Så har vi 12 minus 5 sjättedelar. Så har vi 7 sjättedelar. Okej? Nu är jag nöjd. Okej. Multiplikation och division av bråk. Till exempel vi har A genom B. Multiplicerar med C genom D. Då är det AC genom BD. Då multiplicerar vi bara nämnaren för sig och täljaren för sig. Så till exempel vi har 2 tredjedelar multiplicerar med 3 femtedelar. Då har vi 6 femtondelar. Så enkelt är det. Men det finns också situationer som vi måste ha A multiplicerar med B genom C. Så måste vi har osynlig ettan där igen, så har vi AB genom C. Så till exempel 3 multiplicerar med 2 tredjedelar, så har vi 6 genom 3, då är det 2. Och sen division nu då. Division vi har till exempel A genom B. Dividerar med C genom D. Och det är egentligen det samma som multiplikation. Det är bara den att vi ska byta platsen på dessa två. Så har vi A genom B multiplicerar med D genom C. Och då har vi multiplikation nu. De har jättebra förklaring i din bok. Så jag tittar på den, läser den. AD multiplicerar, dividerar med BC. Okay. Så till exempel jag har en tredjedel dividerar med 2 femtedelar. Så har vi en tredjedel multiplicerar med, byter vi platsen på den, 5 genom 2. Så har vi 5 sjättedelar. Så om det är, har vi ett heltal, till exempel A genom B dividerar med C. Då har vi osynlig ettan där, så vi måste ha A genom B. Multiplicera med 1 genom C, så har vi A genom B, C. Till exempel, vi har 3 sjättedelar multiplicera, dividera med 2. Så har vi osynlig etta där, så har vi 3 sjundedelar multiplicera med en halv. Så vet vi att det är 3
14 delar. Det här allting om tal i blockform. Så om du känner dig bekväm nu så går du till sidan 22-29. Du kan läsa många, jättemånga och läsa där för att bekanta dig om allting om tal i blockform. Och sen när du känner dig bekväm så går du och löser 15.01 till 15.44. Och om du behöver hjälp, jag finns här som din lärare. Och om det är jag som är din lärare, om du läser inte med mig så naturligtvis du kan leta efter din egen lärare eller kompisar som kan matte för att behöva hjälp. Du kan rätta dig också genom att titta på facit. Okej? Lycka till och vi ses till nästa genomgång.